välkomna till gymnasiet Grankulla Samskolas Gammeldans 2017. Som värdpar under kvällsdansen har ni mig Jesper tillsammans med fantastiska Heli. I år har vi två värdpar, Jesper och jag, som har vill och Björken och David Kansell som hade världsutställningen. Så sant. Alla fyra ville vara värdpar och vanligtvis finns det bara ett värdpar. Först försökte vi med sunt förnuft att vara mogna och tala igenom situationen. Det slutade med en varmbrytning mellan Elin och Tilda och till sist kom vi fram till att varför inte det var. Ja, men nog om det. Nu har vi till dagens danser. Vi börjar med den traditionella övningsdansen. Och efter det kommer vi dansa fasenspang, det spanska seget, en folkdans från 1800-talet Spanien. Tangon, en traditionell fardans från 1900-talet. Och vignetta, en snabb dans från Polen. Salt of the Bragg är precis som det låter på namnet en amerikansk ringdans. Lämmet Walk, en turdans som uppkom i England på 1900-talet. Mignon, en av 1800-talets populära ringdanser. Hingabo, också en ringdans som är från slutet av 1800-talet. Can-can, som är en parisisk dans som utförs av våra damer. Sorbas, som utförs av våra herrar. Ursprungligen är dans från Grekland. Vi ser till sist framför vår egen elevdans. Cassandra Gustafsson och Krista Kangela står för musikvalen och den fina koreografin. Vi har dessutom frånordigt tränat in dansen hos alla, inte är det. Sist men inte minst vill vi tacka alla som varit med och möjliggjort denna dag. Samt ett stort tack till våra gymnasiklärare, Tålan och olika läsningsutförare, Kenneth och Mia. Utan er skulle detta kunna bli en smärtkatastrof. Nu, mina damer och herrar, är det dags. Första paret, Emelie Berglund och Jonathan Alvar. Och Robert Johansson.
Kumpula biisissä on Sebastian Kiuru. Viime nuorena on Andrea Sikkonen.
Niitä haluan tappaa kreeriklassilla. Thank you.
från mig. Thank you.
Thank you.
Thank you.